bästa konsertpublik. Jag har den stora glädjen att hälsa er varmt välkomna till Tyska kyrkan ikväll, till kammarkören Iduns julkonsert, som vi har gett namnet Julens ros. Och här framme har vi en uppsättning med julrosen som finns med här ikväll. Sångerna vi sjunger berör det här temat på olika sätt. Kören dirigeras av Karin Pedersen och vid orgeln sitter Dag-Ulrik Almqvist. Han spelar också regal. Konserten bandas och kommer att sändas på YouTube här före jul. Om det är någon som absolut inte vill synas i inspelningen så behöver ni sitta på de sista raderna. Då syns ni inte. Tervetuloa kaikki kammarikuoro Idunin joulukonserttiin Joulun ruusu. Konsertti nauhoitetaan ja konserttia voi myöhemmin joulun alla seurata YouTubella. Welcome to the concert with the chamber choir Idun tonight. We call the concert Christmas Rose. We hope you all will enjoy the concert. Thank you.
Thank you.
är så glada över att vi har fått ha konsert idag och vi är så glada över att ni har varit här. Tack för det. Vi vill önska er alla en riktigt god och fridfull julhelg. Näiden joululaulujen tunnelmien myötä haluamme toivottaa teille rauhallista joulua. Merry Christmas and a happy new year to you all. Vi avslutar nu med sången Nu tändas tusen juleljus.